Alright allihopa, lite snabbt innan videon drar igång helt så vill jag bara berätta en jäkligt fet grej. Det är så att jag har en jäkligt fet tävling uppe på min hemsida sampleveto.se just nu. Köper ni den här nya tröjan jag precis släppt så har ni chansen att vinna ett nytt PlayStation 4 Pro. Yeah! Och då kan du spela lite Call of Duty med mig, eller vad vet jag. Men ett PS4 Pro är inte det enda du vinner. Du kommer också att vinna ett presentkort på 5000 kronor. Och du kan välja om du vill ha det på Gymgrossisten, SAS, Norwegian, Webhallen, vad du vill helt enkelt. Ja, någon av de fyra olika grejerna helt enkelt. Så, lite kort sagt, om du köper den här tröjan så är du automatiskt med och tävlar om att vinna det här. Och det är en ensam vinnare som kommer vinna PS4 och presentkortet på 5000 kronor. Allt tillsammans är värt strax över 10 000 kronor. Det här är limiterat för 45 stycken, så det är 45 stycken första som köper den här tröjan som kommer automatiskt komma i tävlingen och vara med. Och vi kommer rulla en vinnare efter 2 veckor när allt är klart. Så när du kommer in på hemsidan så scrollar du bara rätt ner och så ser ni här alltihopa. Så trycker du bara på till tävlingen och sen kommer den här helt enkelt. Och sen gör din grej om du går med helt enkelt. Och som ni ser här så kommer den uppdateras hela tiden. Så ni ser så fort någon köper, så ni kommer se när det är liksom 45 av 45. Så om du frågar mig så är det en jävligt fet tävling och det är riktigt nice. Och stort tack till PS4 som sponsrar det här. Riktigt nice, jag har aldrig haft ett PS4 innan men nu har jag det. Och jag har faktiskt börjat gibba lite PS4 vilket är sjukt nice. Så fan om du vinner ett PS4 eller har PS4 och vill gibba mig, fan skriv ditt nickname eller vad säger man, namn på PS4. Så kanske vi kan gibba lite. Fet tävling, glöm inte att checka in den. Länk i beskrivningen högst upp. Nu börjar videon på riktigt. Tja, det är jag som är Kasper och är bart här på Colosseum Nattklubb. Det är där vi befinner oss idag. Vi ska köra ett barprov idag med 3 grabbar. Så ska vi se vad de går för. Och deltagarna är... Yo, Samuel och Vito, back in town. Idag är det dags för en till drinkvideo. Jag kan ju inte det med drinkar, men jag tänker så här, fan, det blir kul ändå. Jag kan min grej. Jag kringar runt lite som jag alltid brukar göra. Och det brukar oftast gå hem. Nu kör vi. Yo, what's poppin? Mitt namn är Linus, eller Ernst. Den senaste drinktävlingen kammade jag hem riktigt fint. Så nu ska vi se om jag är lika bra bartender som jag är på att sänka. Så let's fucking go. What's up bitches? Det är jag, Quailo Hunshow. Idag är det dags att jag ska ställa mig bakom baren. Kommer det gå bra? Absolut inte. Men vet ni vad? Målet idag är att få Grieve drank. Okej, så här har vi alla deltagare. Vad har ni för förväntningar? Så ni taggade? Ja. Det kommer gå för jävligt, känner jag. Ja, nej, men jag tänker så här, jag har gjort en drinkvideo tidigare. Vi såg hur duktig jag var där. Ja. Vem tog den bäst chans? Alltså Linus vann ju ändå förra drinktävlingen. Men det var ju smak. Ja, det var delplats jag och Ljunga. Ja. Alltså jag tänker så här, smaklöken är jävligt bra, men nu är det ju liksom... Alltså, Linus nickname är ju Ernst. Ja, så Ernst kan ju det där med aromer och grejer. Så Nej, men jag får nog säga mig själv. Du tror på dig själv? Jag tror på dig. Det är klart. Vadå? Tror inte ni på er själva? Nej, alltså, men jag tror inte på dig. Men jag tror på Linus. Aha, som fan. Men jag har liksom aldrig liksom blandat en drink så. Men jag känner den... Ja, alltså... Nej, du vet jag frågar han. Vodka Red Bull liksom. Det är det jag har gjort liksom. Men, vad fan, jag brukar bara ta en berke liksom. Men, nu blir det drinkar så det är en annan grej. Det vi kommer göra är att vi kommer köra 5 rundor. Kasper kommer ge oss ingredienserna som vi ska använda till en drink han kommer säga vi ska göra. Men han kommer inte säga receptet vi ska göra. Alltså hur man gör själva drinken, hur många centiliter du behöver och vilka flaskor du ska använda först. Ja, och det är stor, alltså det spelar stor roll. Ja, alltså om du får flaskorna. Men du vet inte själva receptet, alltså det kommer inte, alltså det kommer in så vi får se vem som gör det bäst. Och sen kommer Kasper smaka alla våra drinkar och betygsätta dem 1-10 hur bra de är. Och sen i slutet får vi reda på vem som fick mest poäng helt enkelt. Men den sista drinken, nummer 6, då kommer vi få göra en valfri, alltså egen drink. Och den som gör den godaste drinken enligt dig. Ja, jag kommer kolla lite på först vad ni döper drinken till, vad ni använder, hur den ser ut och hur den smakar. Okej. All right. Okej. Ja, nej men... Ska bara använda fantasin nu. Ja, okej. Ja, men fan, börjar redan planera här, känner jag. Jag kan ju säga så att det här, jag... Det här går hem! Nej, alltså, jag kan inte det här, alltså. Okej, men inte jag heller, men jag är skittaggad ändå, så... Ja, let's go! Nu kör vi! Och glöm inte, lämna en like på videon om du vill ha en del 2 på det. Får vi 5000 likes, kommer en del 3. En del 3? Ja, men vi har gjort grogg-VM, vi gör det här, så del 3. Okej, del 3. 5000 likes. Nu kör vi, let's go. Det du kommer behöva, det vi ska göra en daiquiri peach edition. Så du kommer behöva vit rom, sockerlag, lime och peach tree. Och så kommer du behöva såklart en shaker för det här. Okej, så det är allt jag behöver för det. Det är allt du behöver för att kunna göra den. Vad heter den, sa du? Daiquiri peach edition. Aldrig hört talas om. Ja men det här blir nice. Okej, jag har ju... Men då lämnar du i fredag så ska vi få... Yes, men det kommer inte bli...
Missnöjd, men du kommer inte bli missnöjd. Okej, så det här glaset skulle jag tydligen hälla upp drinken i. Och jag blir lite rädd nu, för jag tänker att jag har två shotglas här. Hur fan, två shots är du på hela den här, nästan. Så, okej, okay. Nej men det här blir intressant. Okej, okay, jag ska ju mixa lite grejer känner jag. Så då tänker jag väl att vi börjar med, alltså jag har ingen aning om vad jag gör nu. Vi kör så här. Vi kör typ, vad är det här för något? Det där är peach cream, du behöver den här med. Nej, det här luktar fett gott. Okej, okay, nice. Sen kan vi köra lite, vi freestylar lite med det här bara. Kanske var för mycket, vad vet jag. Sen kör vi en sån här rackare, jag vet inte varför vi har fått shotglasen här. Du kan ju hälla fritt. Ja, exakt. Aha. Oj. Så, okej. Okay. Det här vet jag inte riktigt. Jag har sett Kasper hålla på med sån här grejer innan. Jag vet inte, vad gör man med den? Nej, jag vet inte vad. Jag skiter den här. Jag behöver inte ha den. Det där är för noobs. Och sen skulle man tydligen ha någon... Vänta, vad har jag använt för något nu? Jag har använt allting, va? Jag har använt allting. Tjena, tjena allihopa! Nej men okej, ärligt nu. Det är, alltså, sluta garva åt mig. Sen tänker jag väl att vi, man skulle ha en lime. Det är också så här, helt ärligt, det är freestyle. Allt handlar om känsla. Vad man än gör, laga mat eller vad man än gör. Och det är det jag tänker också med den här. Flög den i en kärna där nu tror jag. Nej, skitsamma. Nej, får det smaka på. Och nu gör man ju den här, har jag sett Kasper flera gånger. Så bara. Lite höger, eller vänster, lite höger, jävligt viktigt. Kör man tillbaka, yeah! Det borde räcka, så kör man bara här. Så. Ja, det luktar inte jättegott, men det är lugnt. Och sen, just det, vi får inte glömma isen. Vi tar en, två, nu vart det sådär. Det får inte bli för mycket nu liksom. Jag kanske inte borde ha det stora glaset där, men det... Skitsamma. Ska vi se. Ja, det har varit en bra fyll tycker jag. Ganska snåldrink där man ska vara helt ärlig, men det, så är det väl ibland. Den doftar ganska modernt, ganska fresh. Den luktar orange, men den är inte orange. Jag vet vad, jag känner mig typ klar. Jo, men jag tror jag känner mig klar. Eller om man vill ha en klyfta på sidan. Nej, kanske är lite snuskigt. Vet du vad? Vi gör så här, så. Och sen går vi och serverar greven helt enkelt. Där är mitt slutresultat på ettan. Oh. Ja, alltså okej. Okay, jag... Ja, du smakar ganska mycket... Men vänta, du får inte säga poängen nu. Nej. Men poängen kommer i slutet. Ja. Det smakar inte som den ska smaka, det kan ju se rakt av. Det smakar väldigt mycket peach tree. Ja, men jag... Det smakar bara peach tree. Ja, men jag tänkte ju liksom att det lär ju vara det som är själva huvudingrediensen. Så därför kör man ju lite mer på det, förstår du vad jag menar? Ja, men jag får tacka för den här. Ja, men var den äcklig? Det är inget jag skulle själv beställa in. Om jag skulle få med det receptet kan jag se rakt av. Daiquiri peach edition, tack. Daiquiri peach edition, okej. Så det här är det jag jobbar med alltså. Yes. Det är det jag jobbar med. Börjar med lite ljusrom då. Lite slitage och spill där, det gör väl inget. Sådär. Toppar vi med lite av det här, det är sockerlager här. Ja, kör vi på det. Gillar söta drinkar du? Va? Gillar söta drinkar du? Sådär. Det får duga. Antar att jag ska använda den här. Ren och skär styrka. Ja, jag har inte så jävla mycket aning om vad jag gör just nu, för det första så ljusrom är ingenting som jag föredrar. Persika är inte heller så jävla, men jag antar att vi shakar den här rackan. Är det? Ja, det gör den. Oh. Nej, vad är det som händer? Är det? Flyger. Men vad har du gjort med? Va? Ingenting. Vad fan är det som händer? Ta den här då. Det här okej, men jag gör om den då. Mycket bättre. Lite höger, lite vänster. En lätt knuff. Oh. Den sitter fast. Alltså jag orkar inte. Och där löser du sig till slut då. Sen antar jag att vi tar en liten sån här rackare. Det var en jävla bra mått i alla fall. Dock så vet jag inte. Varsågod.
Ja. Det stinker sprit, rakt av, det stinker rom. Starkt ska det ju vara. Alltså starkt vill man ju ha när du kommer alltså, till klubben. Jag vågar inte ta en klunk, det är så här ja. Åh, för fan. Vad tyckte du? Var den god? Nej, det var den inte verkligen. Den här tar vi ut rakt av. Jag lever ju lite under det att alltså, mycket sprit för pengarna, tycker jag. Det kanske är lite för mycket, eller? Jag kan ju säga att alltså, jag sänkte den där jäveln så hade jag blivit full rakt av. Jag har säkert hamnat på Maria Ungdom eller någonting. Ja, men nu ska vi inte ha. Om du går till klubben så vill du ju ändå. Man orkar ju inte köpa de här 20 drinkarna för att bli lite salongsberusad. Så jag tyckte att jag är nöjd med du min insats. Du kör en drink så är man salongsberusad. Precis. Ah, jättesmart ah. Och det är pengasnålt. Ja, ah, men då får jag tacka för dig. Ja, ah, tack själv. Tack själv. Trevligt. Vad ska vi göra då? Jag vill ha en Daiquiri Peach Edition. Okay. Och hoppas att du är bättre än den förra bartenden. Ja, jag såg lite bakom liksom. Det var lite... Ska jag inte lägga några kommentarer, men det såg för jävligt ut. Okej, så ska jag shaka den, men ja, absolut. Den här drinken, när dricker man den, tänker du? Brukar mest vara kanske på fina cocktailbarer, brukar det vara. Vad vill du själv få ut av den? Alltså, jag känner liksom smaka? Att, fan, det är inte så mycket ingredienser, känner jag. Men, generös som är spriten här, känner jag. Generös på spriten. Ja, men... Ja, gud. Men jag känner mig säker på det här faktiskt. Så känner vi sådär, ja. Du gillar att supa ner dina gäster, ser jag. Nej, men jag försöker liksom få dem så här att där, knappt komma hem, tycker jag. Men då kör vi lite så här. Kör så. Sen ska man använda dem här, antar jag. Och jag kan ju påpeka det att jag har inte en blek jag sa nu. Vi kan ju se så här. Det här är en hemmagjord... eftersom det är ett hemmagjort prov så kör vi lite hemmagjorda grejer. Alltså jag vet inte fan vad jag håller på med. Jag tänkte såhär, det var smidigt att kanske använda dem där, men vet du vad, kör såhär. Lite lärmljus i den här jäveln, vill du vara halva mig, men vet du vad. Jag ska sila den här skiten efter, så slänger jag ner hela skiten. Ta lite is där. Du är på en kass här, du är den enda som har kört is i shaken. Ja men, va? Ja, av de två. Du är den enda som har kört is i shaken. Ja, men vi kör så här. Jag vet inte om du tänker att det är positivt eller negativt, för du är två som har gjort tvärtom. Jag känner så här att det är positivt, för jag bara sätter på videos liksom. Alltså jag kommer ju... Alltså, du får visa lite muskler. Det här är ingen gjort taktik eller? Oh, satan, det är ju kvar här känner jag. Ja, det där var en ingen gjort taktik så att säga. Vet du vad? Det här är bra. Det här är bra. Eget glas. Tack så jättemycket. Nu kör vi så här. Vill du ha garnityr också? Det bestämmer du själv. Varsågod. Nej, det är slutresultat. Men det där känns bra. Du känner jag bra? Är faktiskt nöjd. Ja, den luktar mycket bättre kan jag säga än de förra. Okej, kul. Ja. Ja. Det smakar betydligt mycket bättre. Nej, alltså. Det här är faktiskt något jag skulle kunna beställa in igen hos dig. Ja. Får jag tacka för dig? Tack så mycket. Drink nummer två då, eller cocktail nummer två kan man säga, sexual vanilj. Det du har är Malibu, likör 43, lite passionsljus, Sprite, socker och citronlager. Och du kommer behöva shaka den här. Okej. Det är så jävla mycket grejer, jag vet inte vad jag ska göra alltså. Men okej, passion är ju gott. Det är ju alltid gott liksom. Det här är nice alltså, det här är riktigt nice. Okej, men nu är det riktigt drinkglas alltså, nu är det ingen sån här konjak-grej eller? Jag känner att jag kastar den här igen, jag behöver inte ha den. Den här har jag sett tidigare. Den här tror jag kan vara rätt konung, men inte helt för... Oh, ny. Du kan sätta på en dropcork på den om du vill. All right, nej, men jag tänker väl att vi börjar med den här helt enkelt. Det är väl inga konstigheter egentligen, vi kör bara, vi freestylar och sen får Kasper gråta om han vill. Men så här, vad vill du att den ska smaka? Alltså du själv? Alltså okej, okay, det jag vet... Din bar beställer, hur vill du... Det jag vet är att det här smakar vaniljglass, den här är skitgod tycker jag. Så, men vi har inte så mycket av den och jag har en känsla att det ska bara vara en liten touch av det här. Det här är en likör tror jag va? Ja. Ja, kolla jag kan. Likör 43 heter den. Sådär. Kanske var för mycket, vad vet jag. Och det här var lite grej. Ska jag använda båda? Den här och den? Ja, allt som är här framme. Vad är det här för något? Det här är sockerlager. Vad är det här då? Citronjuice. Citronlager, eller kan man säga. Okej.
Okej. Okay. Sen ska vi ha Sprite också. Då har jag en känsla av att det här kommer vara rätt mycket av det någonting. Då har vi en Kasper. Alltid den. Och så då har vi en sån här. Så. Pling plong ding dong. Oj, det kanske var lite för mycket. Tjena tjena. Och just det, juicen också. Fuck. Ja, men det är lugnt. Okej, okay. Andra borde räcka. Den ska vara varm eller kall. Vad som händer? Ja, det är Spriten, det är kolsyra. Kan man inte bland... Åh nej! Åh nej, vad har jag gjort? Ah, skitsamma! Men the show must go on, så kom igen nu. Jag kan bara torka. Vilket jävla hårstrå i käften. Jag kom på det. Den luktar. Okej, okay, vi kör om allt. Vill du göra om? Får jag göra om den? Du får göra om. Tack. Ja, det får vara kladdigt om annars ska jag komma hit sen. Okej, okay, vet du vad? Jag kommer att köra lite så här nu. Fan. Jag tänker på att gästerna kan bli otåliga när man... Ja, okej, okay, vad skulle hända om jag gjorde så här, liksom, som bartender, du vet? Jag tror aldrig någon hade kunnat göra det felet, men jag tror att du hade fått... Du hade fått... Jag tror att du hade fått skit. Jag hade fått skit. Jag tror att folk hade garvat åt dig mest och undrat, hur fan kom du hit? Ja, det här borde ju gå. Ja, hur kom jag hit? Ja, det gjorde jag under också. Nu ska vi se, jag tror jag har tagit det mesta nu. Nice. Allt utom Sprite har jag tagit. Ja, men precis. Och det är det jag känner att... Det kan vara nice. Nu ska jag faktiskt shake. Tjena, tjena. Det höll på att gå illa. Det höll på att gå illa, men det gjorde det inte. För jag vet vad jag gör, förstår du vad jag menar? Det borde räcka, fan. Den är helt kladdig, det är. Men det här har jag faktiskt. Det är inga konstigheter. Det är inga skumheter här. Det här får duga. Varsågod! Den ser snygg ut! Den ser fin ut med skummet. Ja. Den smakar bra, det gör den. Oh. Den är inte alls stark, den är väldigt god. Jag skulle säga att du har lyckats få fram smaken. Ja. Ja, jag hade beställt in den här igen av dig. Du hade det? Det hade jag gjort. Tack som fan. Tack själv. Tack som fan. Tjena Kasper, jag är tillbaka igen. Tackar. Lite starkare än förra rundan hoppas jag. Då hoppas inte jag. Eller jo, alltså att... Ja, ah, men jag tror att det är alkoholsmässigt. Jaha, nej, nej, nej. Nej, jag hoppas att du har... att du kommer tillbaka nu och gör en comeback. För att jag kan säga att du har mycket att stå upp till här, ja. Mm-hmm. Ja, du har lite utmaningar. Du la jobbet såklart. Ja, precis. Ja. Det är min dröm. Ja, men jag skulle vilja beställa en sexuell vanilj. Vad hette den, sorry? Sexual vanilj. Och då, den är ju också med. Yes. Okej, okay. Se vad jag jobbar med. Likör 43. Malibu. Okej, okay. Okej. Okay. Jag tror vi börjar lite lätt med... Nej, nu var vad jag glömde sist. Lite i sig faktiskt. Jag glömde den. Okej, tack. Lite skruva där. Här. Kör vi lite likör 43. Kör lite Malibu. Sen antar jag vi kör lite... Kör lite sockerlag, bara toppa lite så att det inte blir... För sött eller? Ja, precis. Ja, precis. Och lite av det här så att det inte blir för sött. Det här är ganska sött. Det här är surt. Vill du ha en fin balans i det hela eller? Precis. Mm. Så att det inte skärs i smakerna. Så gör vi så. Så kör vi lite... Passionfruktsjuice faktiskt. Kör vi ner lite här. Inte för mycket, inte för lite. Lite ögonmått sådär. Man får ju det efter några år i branschen så att säga. Nu ska vi försöka att den här inte flyger iväg. Nästa. Där ja, har vi vår lilla strainer ner här. Hade jag ett glas här någonstans, tror jag. Just det, vi har en liten hemlig ingrediens. Men jag tror nämligen att man toppar med det här. Så vi börjar med den. Det är typ sådär någonting. Så tar vi och knäcker Spriten då. Det här blir skitbra. Så då kan vi väl prova att köra sådär. Mm. Ja, den är bra. Den är bra.
Hade dock velat att du skulle fylla glaset med is. All right, så. Ja, man har lyckat bra. Den är lite väl eller väldigt mycket svagare än din förra. Jag kände ju det att det kanske blev lite för mycket förut. En sån här drink kanske man vill njuta lite mer av. Ja, men den där förra bangern som bara ska. Den är riktigt god faktiskt. Den var det? Den är riktigt god. Den är bra. Jag hade nog beställt in den här igen hos dig om jag var riktigt jävla råpackad. Så du hade egentligen inte beställt in den? Jo, men jag var full och bara. Okay, den gick att dricka då. Den går att dricka, den är drickbar. Tack, tack så mycket, tack Kasper. Tack själv. Tjena, tjena. Vilken jävla röra du var här. Ja, vad vill du ha? Jag vill ha en sexual vanilj. Okej. Okay. Yes. Då är allt framför det här, ja. Hela raden här. Så det är allt det här i princip? Yes. Okej, okay, absolut. Vet du vad? Nu har man lärt sig lite här. Så vi kör en stadig bas, tycker jag. Satan. Jag tycker så här, Corey. Din förra var ju riktigt bra. Du satte ju en hög ribba. Hur tänker du nu då? Jag tänker så här. Tänker du fortsätta på samma väg eller? Jag kör allt på känslan, känner jag. Allt så på känslan. Nu har vi skapat en så här. Jag vet inte fan, men vi kör lite sådär. Jag försöker bara hålla koll på liksom vad som jag har använt och hur mycket mer jag ska använda. Jag tänker, känner du att du har mycket press på dig nu? Faktiskt inte. Jag har hört lite att de andra grabbarna gjorde helt ifrån sig. Så det här känns faktiskt riktigt bra, om jag ska vara helt ärlig. Tänk bara så jag har tillräckligt med grejer här i. Okej. Okej, vet du vad? Jag tror helt ärligt att jag kan köra lite mer sånt här. Så. Mm, ja, jo. Du gillar sprit, Marka. Jag gillar sprit, ja. Du gillar sprit. Okej, okay, ja. Nice. Alltså det är ju klibbigt här på golvet, kan jag påpeka. Jag undrar varför, men ja. Ska köra så. Det här blir fan ganska mycket nu, Marka. Hur länge har du kört i branschen då? Nej, men jag har varit bartender i 26 år. 26 år? Ja. Så du har nog på nacken, så att säga. Ja. Det börjar liksom när jag låg i min morsas mage där och softade. Började den blanda och drinka där eller? Ja, nej, men jag kände så här, det var mycket blod helt enkelt. Ja. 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 Alltså det är problemet. Ah, den kommer. Okej. Okay. Ja, lite tanig känner jag direkt liksom, men... Lite tanig, men är det här en drink som ska vara lite tanig? Eller ska den ha lite spritsmak? Den ska vara lite tanig, nu när jag tänker på det. Mm. Då kör vi sådär. Ja. Sen, ni tror att jag har glömt någonting, men... jag ser att det står en sprite här, så vi kör så här lite på slutet liksom. Så... där. Du gillar att jaga kanter? Jag gillar att jaga kanter. Sen blandar jag den här helt utan anledning, för jag känner att det behövs. Vi köper den. Vi köper den. Vi köper den där alltså. Varsågod. Ja. Det blir 600 spänn. Tar ni av mig? Ja. Den är bra med smakerna, men vissa grejer du glömde, det var att det ska vara is i den här. Ja, men jag känner så här, jag skiter i det, för det vattnar ner liksom själva drinken, men ja. Men den är bra, Lämnar det så, eller? Jag hade nog sagt som Linus, jag hade nog beställt in den här igen om jag var riktigt jävla dragen. Det är det jag tänkte också, att jag kanske hade haft lite mer spritar, lite mer, den här. Jag får tacka för det. Tack så jättemycket. Tack själv. Nöje. Runda 3, hur tycker du har gjort hittills? Hittills tycker jag fuckade upp big time innan, men jag löste den då ganska snyggt där tycker jag. Det handlar ju om att lösa problem också när man står i baren. Ja, så är det. Man får göra bästa situationen, men nu står jag framför mig och jag vet inte riktigt vad... Jag har aldrig sett de här flarrorna riktigt. Jo, men det här är ju en Jack Daniels. Det och en isbit är ju modernt liksom. Men din insats då, hur tror du kommer gå för den här? Den här rackan kommer jag nog... jag kommer sätta den här tror jag. Du kommer sätta den? Jag kommer sätta den här på pricken. Yes, vi hade ju den här på Grog VM så att säga. Det är en av mina favoritdrinkar och jag vill ha en lynchbell lemonade, tack. Okej, okay. Let's go! Men det är inga konstigheter, vet du vad vi kör bara? Folk har ju spilt mycket här så nu börjar vi... Kladdigt. Det börjar bli kladdigt här. Är det mycket så i baren? Nej, vi har bara mattor. Okej, all right. Nej, men vet du vad vi känner så här generellt? Jag börjar nog med... kan vara nice. Den här är ganska stark. Vad jag vet. Det där kan ha blivit too much. Men vi ska ha lite drinkglas. Okej, nice.
Sådär. Yes, ja, men du har stoneface alltså. Det är... ja. Ja, men jag kollar bara tekniken. Tekniken? Det är ont i hjärtat att jag håller flaskorna, men... Vet du vad jag känner, Kasper? Att idag kan jag min grej. Du får tycka och tänka hur du vill. Men jag vet att jag gör det rätt, helt enkelt. Tycker du hygieniskt att använda händer? Det där behöver vi inte ta med. Fejla inte på den rackaren i alla fall, som alla gör. Nu ska vi se. Jag är inte klar någonstans. Jag vet inte att jag signar ut där, va? Så där ja, och så kan vi köra en liten touch av den där rackan. Och så kör vi. Har jag sett Kasper göra såna här grejer också. Det här är din favoritdrink och så är det klart att den ska smaka gott, eller? Det är klart den ska göra det. Det kan inte vara äcklig. Och det här vet jag att du kommer gilla, oavsett vad du säger, tycker och tänker om mig. En liten touch på det hela. Så där för att få en liten fin nyans. Och nu kan man faktiskt också blanda runt lite med sugröret. Ja, men någonting i den stilen. Nu vet jag inte om det riktigt blev rätt färg på drinken där. Men jag säger bara... Vad är det du vill att den ska smaka? Den här ska smaka... Ja, men det blir lite whisky, tror jag. Ja. Gör din grej och njut. Njut, Kasper. Jag vet inte. Vad vill du att jag ska tänka på när jag dricker här? Du ska tänka på... Nej, vad, jag vet inte. Det du vill tänka på. Ja, väldigt mycket spritsmak smakar. Mm. Fast jag hade mycket Sprite också. Mm. Men den är faktiskt bra. Den är det? Ja, här kommer lite mer Sprite. Ja. Du sa att det var mycket spritsmak. Ja. Det är inte sprit. Nej. I Sprite. Ja. Men du tyckte den var helt okej? Den är helt okej faktiskt. Den är helt okej. Även fast gjorde det helt jävla fel. Okej, men du blev ganska förvånad hur den smakar, va? Ja, det är jag. Ja, det ser jag faktiskt på dig. Mm. Men den är bra, den är godkänd. Ja. Det är så. Ja, så jag får tacka för det. Tusen tack. Trevligt. Hur tycker du det har gått hittills? Vi är ändå vid hälften, kan man säga. Ja, det har varit lite för mycket, lite för lite. Jag tror att jag kommer sätta den här just right. Känner ni att det här blir perfekt? Jag tror fan det. Mm. Jag tror fan det. Testa runt det lite. Men det skulle du ha, det är mina favoritdrinkar. Det är en lunchbell lemonade. Det de inte tänkte på här. Jag tror inte att man ska använda shaker till den här. Du ska jag gissar fan. Det är lite 50-50, men jag tror fan inte du ska ha. Så jag börjar med att borra direkt den här. Kör vi lite där. Ni ser så kör Linus en annan taktik än vad nummer ett gjorde. Så kör vi. Och det är ont i själen och så han håller i flaskan. Ja, just det. Den här ska också vara. Allt som är på bordet. Okej. Okay. Kör vi en liten spinner här. Jag tror att den här inte ska skaka snabbt. Men säg inte det till de andra. Jag kan ha helt fel nu och bara göra bort mig totalt. Och sen så fyller vi upp med lite Sprite. Varsågod. Är ni redo? Kör. Nej, inte riktigt här. Jag skulle vilja röra om. Så fort du sätter den på bordet här. Ja. Nu är det kört. Varsågod. Ja. Det smakar sprit, men allt annat tar över också. Det är en bra balans i det hela. Det är det. En bra balans. Den är god, även fast du gjorde helt jävla fel. Det gjorde ont i stjärnan att se på, men smak... Själva produkten, alltså, vad tycker du? Alltså den färdiga produkten. Ja, men den färdiga produkten, själva smaken. Ja, den är godkänd. Mm. Den är godkänd. Du kan gå ut i baren nu, tack. Jag är så jävla tilt på sånt här. Alltså, stått och jobbat här i 2 år och så kommer de här jävla lallarna och kör sitt jävla race. Hur tror du det kommer gå? Vi kan väl säga att vi är vid ronda 3 nu, ja. Vid hälften. Mm. Du har hållit alltså ribban högt. Det känns bra. Det känns bra. Alltså, jag var ju taggad igen nu faktiskt. Linus tog ju bort shaken, men du kommer... Okay. Ja, shaken ska vara framme. Den tar jag med här, känner jag. Jag tar med en drink. Alltså det är lite extra mer press nu för att det här är en av mina favoritdrinkar. Och det är en Lynchberry lemonade jag vill ha. En Lynchberry... Okej, men du kommer inte säga något mer än det. Nej, jag kan säga att det finns Sprite där för att den här börjar ta slut. Okej, så är det... Längst ner där i mitten. Precis här. Så inte ha kolsyra i shaken, märker jag direkt. Säker på det? Så
vad jag ska förvänta mig? Du ska helt enkelt förvänta dig en jävligt god drink från mig. Jävligt god drink. Ja, faktiskt. Nu tänker jag så här. Vet du vad? Jag tror man inte ska ha det här, men vet du vad? Jag kör på känslan. Jag kör på känslan. Jag ska släppa skiten här, tycker jag. Ja, en liten squirt där så att säga. Squirta ner hela jävla tröjfan. Nice. Ja, men det är så stor i barn. Det blir ganska kladdigt. Alltså det här, alltså okej, vet du vad, nu kör på känsla, fuck det här alltså. Ja men det är så, man ska gå på känsla i baren, det ska man göra. Helvete, fan, fuck allt, blödelsen, helvete. Man ska gå på känsla i baren. Ja. Kraftigt. Nej. Det luktar, alltså det här luktar sunk deluxe, tycker jag. Ja, det här blev inte så jättemycket dricka då, men... Jag tänkte att du... Ja. Jag har ju... Kan jag, ja, men det är inte så jätte... Fast tänk på allt, alltså, har du använt alla ingredienser? Ja. Ja, men jag har sparkling på, vet jag. Okej. Okay. Vet du vad? Du är ju lite så här alkoholistkänsla, tycker jag. Okej, okay. Ja. Kör känslor. Just det, fan, is. Fan också. För förra hade ju inte is i. Så vi kör det, så... Stoppar vi av med... Du gillar att jag katter. Vad ska jag förvänta mig? Du ska förvänta dig en jävla kall sup av sprit, alltså. Jag bryr mig inte. Kör, alltså. Favoritdrinken var det, va? Ja. Ja. Inte längre. Han var väldigt... Väldigt... Mycket Jack Daniels, så att säga. Jag vill ha lite... Kanske jag straight. Straight i handen. Nappflaskan. Ja, eller hur? Smakmässigt... Den är helt ok. Okej, okay, men så länge det är ju bra liksom. Smakmässigt den är helt jävla ok. Ja, jag har nog inte dock beställt in den här igen av dig. Men smakmässigt den är bra. Okej. Okay. Ja, så det ska du ta med dig hem. Det är väl det jag säger, du kan också gå ut i borgen. Ja, men... Sådär, välkommen tillbaka. Tusen tack. Nu tycker du det har gått nu? Vi är inne på näst sista. Okej, okay, men jag tycker faktiskt jag har steppat upp mitt game här under. Jag skulle nästan kunna tänka mig att jag kan stå bakom baren du tror, i helgen. Du tror att du skulle kunna stå i pass med mig i baren i helgen? Ja, ja och tycker... få kunderna blivit nöjda. Jag tror det. Då tycker jag vi bokar in ett pass. Ja. Mm. Det gör vi, men nu vill jag ha en whiskey sour. Okej, okay. Oj, vad är det här för något? Ska den användas? Yes. Och så är det whisky sour. Ja, whisky sour. Vad är det här för något? Ja. Det kan du ju säga vad det är. Ja, det är Angostura bitter. Aldrig talas om. Ja. All right, nej men du vet vad, det här blir kul faktiskt. Nu är det sånt här cocktailglas igen för vi har inga all right. Kupade glas. Förstår. Nej, jag väntar med den. Det ska egentligen vara äggvita det här, men vi har ingen äggvita. Äggvita? Ja, men vi har ingen. Det är för att du vill ha skummet. Jag gjorde fel. Men det är skitsamma, jag tog ingenting knappt av det. Jag tror att den här ska man toppa med i slutet, men det är ju... Vad rädd du blev. Varför blev du så rädd för? Känner du för? Jag är inte klar, jag är inte klar. Det här är ju själva färgnyansen då, om jag har fattat det rätt. Okej, nu tänker jag så här. Visst, det kanske inte blev så... Vänta. Drick och njut. Du känner dig färdig, du känner dig färdig. Yes. Hur tror du det har gått för dig då? Den här drinken? Ja, hur tror du det gick? Okej, den här var faktiskt... Jag vet inte, alltså, det känns ju som att allt blev så lite. Men hade jag hällt i mer Jack Daniels hade det känts som att jag gjorde något fel där också. Ja. Ska du inte ta en sipp? Ja, du kommer verkligen bli ganska full då, om jag ska vara ärlig. Ja, det är så. Ja. Ja, jag har inte druckit på kanske ett halvår, känns det som. Men... Mm.
Ja, ja men precis ja. Ja, den är väl helt okej. Den är bra. Ja. Alltså, hade vi haft äggvita, då hade det varit skum hela vägen upp. Så det är det som hade fyllt. Alltså resten av glaset. Ja. Men vi har ingen äggvita här. Men, ja den är godkänd. Tack! Nu kan du också dra åt helvete. Vad sa du? Nu kan du dra åt helvete. Ja. Jag är så jävla trött på de jävla amatör-bartendersen alltså. Här ska man anställa någon och så. Att nu kommer någon. Men varför kör du så konstiga grejer? Vadå konstiga grejer? Men bara massa såhär whisky och grejer som man liksom inte... Kanske vill jaga lite mer poäng eller hur känner du? Känner du att jo det är klart att jag vill göra det men det, just nu är det lite som att sitta på ett matteprov man absolut aldrig ens har tittat på tidigare så här. Vad är det för taktik? Att inte tänka så jävla mycket och bara hälla. Bara köra på känsla? Ja, ja, jag tror fan är det här? Angostura bitter. Vad är det för något? Angostura bitter. Inte för mycket. Hur många år i början känner du sa att du körde? Ja det var ju ett par stycken. Men det var länge sedan. Det var en helt annan livstid, liten skvätt till. Är du säker på det? Jag är säker på det. Den ska ju vara ganska sur så jag tänker att man kör lite extra krut på citrongrejen. Så kör vi lite sockerlag där i. Men så är du den enda som har använt den här. Det är så? Ja. Ah, sen antar jag väl att man kör lite av den här kanske. Men den luktar jäkligt starkt så. Jag tror jag stannar där. Ja, sen är du färdig. Jag känner mig färdig, så varsågod Kasper. En whisky sour à la Ernst. Nu ber vi. Ja, den luktar bra. Den luktar bra. Mm. Skulle säga... Ja, den var bra, men jag skulle säga att det var lite snål med socker och citron och tog inte så mycket... Det var lite snål där. Var lite snål? Ja, det var lite snål. Jag tyckte nästan att jag tog lite för mycket citron. Jag känner nästan inte så. Jag känner inget jävla... Inget sur. Ja. Okej. Men det alltså, satt man där, men... Right. Men smakmässigt då, var den godkänd? Liksom? Ja, det får du veta sen. Alltså grejen är, det ser så himla enkelt ut att göra. Jag trodde ju att jag skulle bara, det här kommer vara skitenkelt. Men alltså, har du för mycket och för lite av något, du förstör drinken helt. Det skär sig. Det gör det, men ja, tack Kasper. Tack själv. Tack. Det är jag igen, det är jag som står hela tiden. Alkoholist, ja, jag visst. Näst sista omgången, hur känns det? När jag ser de här ingredienserna så får jag lite panik. Men... Vadå, för att det är mycket mindre ingredienser än vad förut. Nej, men liksom, vad fan är det här? Angostura bitter. Uff. Nej, men det, jag har en idé liksom nu. För förra gången använde jag för mycket Jack Daniels. Så nu har jag en plan hur jag ska lägga upp det. Okay. Den här är också favoritdrinken, känner du? Den är god. Okej. Okay. Det luktar ju balla alltså. Är det något du säger till gästerna också när du ser dem? Nej, alltså jag går bara på utseende då. I helvete. Men det är lite så här julafton. Du vill ju smaka det här. Är det här en så här, det känns som en så här riktigt så här typ, jag vet inte, jag tänker typ så här på lägereld. Så ut och kampa liksom och de bara drar upp så här. Ja, jag tror inte att småbarnen i scouterna bara drar fram en Jack Daniels flaska och börjar köra så att säga. Det är ändå som plus. Kids, drick ansvarsfullt, kan jag säga bara. Vet du vad, den är, alltså, även fast det kanske är lite mycket av, vad fan vet jag. En sak vi märker som en stor skillnad. Jävlig färg. Det är färgen, ja. Det är färgen man märker en stor skillnad jämfört med de andra. Ja, jag är nöjd. Det luktar bra, tycker jag. Ja, den här färgen har jag aldrig sett förut på Whiskey Sour, kan jag säga rakt av. Ja, men vi hugger in i den här, ja. Och så kollar vi. Väldigt bitter av sig. Vill du ha mer? Nej, vi är inte. Ni är så jävla petiga. Vad fan? Ja, men jag får tacka för dig. Tack. Smakar julafton. Det gjorde inte, kan jag säga, rakt av. Det gjorde verkligen inte. Smakar inte julafton någon gång nästan. Smakar som en sur strumpa, jävla alltså. Strumpa smakar det som. Sådär, sista drinken. Det är nu du kan samla poäng. Jag såg lite så här lätt på med ögat. Från långt avstånd. Korres nyans han fick till på sin föregående drink. Jag kan säga att den såg inte vacker ut. Och sen hörde jag... Bara du vet såhär, ett fågelkvitter, julafton och strumpa, att det smakade det. Ja, en sur jävla socka. Ja, och det låter inte så bra, så jag känner väl kanske att jag ligger, inte i toppen kanske, men jag ligger över korre kanske. Om jag har tur, det känns helt ok alltså. Men vet du vad, vi skiter i det så kör vi. Jag vill bara poängtera en sak, att det är så här jag är lärd.
med drinkarna, men det finns säkert tusentals sätt man kan göra dem på. Men en grej vi ska göra Cosmopolitan, men vi har ingen citronvodka här, så vi kör bara en vanlig vodka, så vi får ha det som överseende. Men du ska göra en Cosmopolitan i alla fall. Vad sa du att den Cosmopolitan. Cosmopolitan, okej. Okay. All right. Yes. Ja, men vi drar igång. Det är väl inga konstigt med det här? Ja, nej men du, fan kul. Vi kör helt enkelt, vi kör. Jag har lärt mig, man ska inte kolla på Kasper medan man gör drinkar, för man kan nästan se i hans ögon vad han tycker är bra och dåligt. Så är det. Okej, okay, jättebra. Där känns bra. Sådär. Vi kör i den här direkt också, varför inte liksom. Det är ingen kolsyra här, hoppas jag. Nej. Yes, nej men någonstans där tror jag att jag känner mig som en konung helt enkelt. Ska vi dra så, lite ice bites. Sådär, kör vi den. Jag vet inte vad den här tänkte på Kasper, men var inte orolig, jag vet vad jag gör. Samuel vet vad allihopa, i baren. Pressa! Kör vi den, blanda runt lite. Hade kunnat lagt ner en shake, men jag tänker att det är lite dumt. Sådär. Ja, jag kommer att överseende eftersom att vi har fel vodka. Så du kan vara lugn. Ja, jag känner mig klar helt enkelt. Så, yes. Ser ganska trevligt ut. Ser ganska trevligt ut. Lite somrig kan man säga. Ja, lite somrig. Mycket ja. Äldre brukar gilla den här. Ja, det är så. Okej. Okay. Ja, men jag skulle nog säga att du fick smakerna helt okej. Okay. Ja, det är så. Helt okej okay fick du smakerna. Ja. Dock så hade jag velat att du skulle ha limejuicen i själva shakern då, men... Vadå limejuicen? Ja, limen. Men jag blandar ju inte med sugröt, det är väl samma sak? Nej. Varför då? Ja men i kokta korvar och grillade korvar, samma sak. Det där är en helt annan grej. Jag kan gå ut med bara med dig, tack så mycket. Kusin säger, han vill köra ett pass med mig nu i helgen. Det kommer inte hända. Sista drinken då, hur känns det? Det känns för jävligt. Jag vet inte, det känns som att jag hade kunnat gjort så mycket mer, men... Kusin säger att de här åren du snackar om i baren, det syns inte någonstans. Nej. Det var någon livstid sen. Cosmopolitan dock, fast vi har fel vodka som sagt. Vi har inte citronvodkan här. Så vi får köra med den, vi får göra bästa situationen. Men Cosmopolitan tack. Vi börjar med att köra med lite is som vanligt. Hur känner du då? Om livet? Nej men alltså, det är sista. Nej det är jobbigt, men vi har ju vårt lilla wildcard kvar. Om du skulle ranka dig mellan de där två, hur tror du har det? Jag skulle nog säga kanske en andra plats, tror jag. Okej, vem tror du är bättre än dig? Svårt att säga, det känns som att Samuel har satt några stycken, Korra har satt några stycken, men de har också failat. Så jag vet faktiskt inte, det är svårt att säga, jävligt svårt att säga. Kör vi ner lite sån här tranbär, det luktar faktiskt jävligt gott. Så får vi väl hoppas på att det här är ganska bra då. Fan, luktar för jävligt. Nice att han säger det när jag ska dricka. Då hugger vi in på den här rackan. Vet du dock inte hur den här rackan ska smaka, man. Du kan se att du gjorde ju alltså, rätt med hela momentet. Men det smakar bara juice. Så du hade lite fel på centilitermåtten. Ja. Men, det är lite svårt när vi inte heller har så mycket att mäta upp med. Man har inte någon aning om hur mycket vad som är vad. Fattar du? Behind the cam så visade jag er. Ja, men alltså den är... Alltså ni är rätt gjord. Ja. Ja, den. Och den är ju... Den är god. Mer alkohol, mindre alkohol. Man kan aldrig nöja sig. Ja. Nej, kärsen. Ja, okej, gå härifrån. Tjena. Tja, susrumpa va? Inte den här gången, tack. Okej, nu vill jag ha en Cosmopolitan. Okej, vad vill du ha, kärring? Spotta inte på min bar. Men, ja. Är det här en av drinkarna dessutom? Nej, men den är en klassiker. En classic? En classic? Ja, men fan, det gillar vi. Okej, satan. Ja. Ska det vara lime i? Är det så det ska vara? Fan vad trevligt. Okej. Nej men det luktar ju fan nice, helt ärligt. Alltså man börjar bli lite groggy man ser helt ärligt. Jävlar, fan lite mycket där i tror jag. Men vet du vad? Det löser vi. Med mer sprit. Jag kan se, då har du den limeklyftan där om du inte vill skära upp den. Ja fan vi gör det. Vi sparar på naturen tycker jag. Fan den här känns... Den här kommer fan bli bra.
Får du panik när du ser mig göra det här eller? Ja, men det gör lite ont i själen. Ja. Det gör det. Förstår det. Det hade jag också tyckt. Men vad skulle du säga? Ligger jag bra till? Eller är det helt åt helvete? Om jag ställer frågan till dig, var tror du själv att du kommer hamna? Jag är fan nöjd med min prestation än så länge. Om du skulle ranka dig mellan de andra två. Vill man säga att jag kommer bäst? Eller att jag... Vem tror du kommer sist? Linus. Ernst. Varför luktar det? Det luktar äggröra nästan. Vad säger vi? Fylla kanten bara. Jaga kanterna. Ja, men då hugger vi in här. Kör på. Säg vad du tycker. Den är inte dålig. Okej. Men den är smaklös. Ja, den är det. Mm. Nice. Smakar typ bara tranbärsjuice. Tack som fan. Jag är nöjd. Jag är nöjd. Det här går fan bra. Mm, kul att någon är nöjd i alla fall. Tack så mycket. Ja, men sådär, då var alla fem drinkar klara, antar jag att det var. Hur tycker ni själva att det har gått? Ja, men jag känner fan att det har gått bra, för min del. Sen ni är ju sämst, känner jag. Ja, schysst, tack. Ja, jag känner mig lite knackig, lite upp och ner. Vissa känns bättre än, än andra, helt enkelt. Jag tyckte jag failade lite på första där, känner jag. Men sen resten har jag ändå fått helt... Det har ändå känts helt... Och alltså, såklart det inte känns 10 av 10 liksom, men ja, jag vet inte, men vad är det dags för nu då? Nu till sista provet så att säga, det är att de ska få freestyla en egen drink. Och den drinken, grabbar, då vill jag se ett bra namn. Jag vill se bra smaker, bra aromer. Jag vill att den ska se representabel ut. Och så vill jag bara, jag vill att ni ska visa alla kunskaper som ni inte alls har. Jag vill att ni ska visa dem på plats nu. Bara ta fram dem. Ja, det är bara visa upp vad ni har lärt er och att ni verkligen, kan. Vi ska försöka imponera på det så mycket som möjligt. Ja, exakt. Kommer inte bli svårt. Och är det någon som känner sig manad om att börja? Nej, det är bara att vi kör den ordningen som vi har kört. Ja, vi kör, då börjar jag då. Jag börjar igen då. Fan, okej, okay, ja. Ja, lycka till. Tack. Let's go. Det jag tänker är att jag kommer köpa en stor drink. Ingen så här liten miniglas liksom. All right, så jag gillar passion. Så jag tänker att vi blandar den här då. Tillsammans, jag vet inte hur det här kommer vara, men det här kan vara nice. Peach liksom, eller det är kanske inte, ja men det är typ samma. Du får tycka och tänka vad du vill, du vet inte den här kombinationen kanske. Men det kanske är en banger, vem vet. Och sen, bara för att liksom, jag vill ändå att det här ska smaka. Man ska bli liksom hyfsat drunk på det här. Känner jag, alltså själv när jag beställer en drink, då vill man ju ha någonting starkt. Vem vill ha en svag drink? Ja, det är några kanske var det, men inte jag. Så det där är liksom grejerna. Och sen kommer vi såklart köra på lite såna här trevligheter. Som sagt, jag kan ingenting om det här. Jag hoppas och ber. Ska du skaka den eller bygga den? Jag kommer skaka den här rackan, faktiskt. Jag börjar nog med att lägga i lite is. Fyra isbitar, sådär. Och sen så börjar vi med, kör sådär. Hopp. Ställer om där, så vi kör lite vodka. Så, kanske blir lite mycket, vad vet jag. Det här tänker jag att det bara ska vara en liten touch på, inte alls för mycket. Du brukar alltid snacka om skidbacke, det blir ingen. Vadå skidbacke? Ja, Jäger. Ja, jag tänkte faktiskt på Jäger först. Jäger kan vara kul, men Jäger får tyvärr inte vara med idag. Inte idag. Och ha i tanken nu att den här ska vara stark. Så om du klagar på att den, om du klagar på att den smakar mycket alkohol. Nej, vad ont det gjorde! Sådär ja! Så är jag! Kör lite sånt där. Så, och den här drinken heter Don Grieve. Du vill ju ha ett trevligt namn på den. Ja. Och Don Grieve, för det var för jag inte förstår, Kasper kallas faktiskt för Grieve lite då och då. Och Don Grieve tänker jag, det passar bra. Vi brukar säga greven bakom baren mycket. Och här har du en Don Grieve faktiskt, med extra mycket kärlek. Vänta, jag är inte klar där. Jag får fråga så här, vad ska jag förvänta mig? Du kan förvänta dig, inte jättemycket. Men... Ja, fin garnityr. Ja. Förväntar dig lite såhär konungvibbar, förstår du vad jag menar? Ja, lite konungvibbar. Ja, konungvibbar, ja. Okay. Där är vi idag. Den ser trevlig ut. Den ser väldigt trevlig ut faktiskt. Ja. Fin färg, gillar skummet, gillar garnityren, väldigt fint, väldigt trevligt att få. Ser ut som en liten sommardricka, vi kommer mot sommar nu. Ja, men då hugger jag in mot det här. Ja,
Den är god, den är god. Den är bra, men vi kommer ta poängställningen sist. Okej. Okay. Får jag tacka för dig? Tack själv, tack själv. Right. Ska du skaka en eller? Nej, idag ska vi faktiskt bygga, tänkte jag. Det här är en liten drink som jag tänker är ganska enkel att göra hemma med ganska simpla ingredienser, men med en riktigt skön kick, tror jag. Jag är lite mera för det här, vad ska man säga, groggbygget då. Ja. Kan man kalla det? Ja, det kan man. Inte det här riktiga cocktails. Det vi börjar med, du tar ett vanligt glas, helst ett högt glas. Och så hugger du in i utbytan här. Så fyller du upp ditt glas med 2-3 till här. Ja, det är nog ganska bra. Sen om ni inte redan har kunnat gissa det när det handlar om mig, så ska vi faktiskt ta lite Jägermeister, lite skidbacke där som Samuel faktiskt inte tog. Ja, då tänker man, alltså det här får man köra lite på ögonmått själv, det man tycker känns bra. Men den ska inte vara för stark liksom, ja exakt. Så att, och den här har man ju kört några gånger, så här kan du ju gå ganska lätt på känsla vad du själv tycker. Ska du ta över, ska det vara vanligt liksom, ja. Så vi kör in. Vi kör väl ungefär sådär. Så när vi är klara med jägaren, då är det såklart att man måste ha en kall Red Bull. Jävligt viktigt. Men, det kommer en liten twist på det. Toppar man upp det med lite Red Bull. Ungefär. Dit skulle jag säga. Sen kommer vi till det speciella. Lite Sprite bara för att här fylla upp den lite på toppen där. Få en liten touch. Sen behöver du en halv limeklyfta. Så du gör att du pressar ner limen här i. Så mycket igår, det bara ta i, vi hade inga klämmar eller vad fan det kallas här, så att du gröper ur den lite grann. Nu blir det här ganska, ser lite äckligt ut. Det är mycket enklare om du har en sån här limepressare. Men det du gör då, helt enkelt, är att du placerar limen precis på toppen så att den inte sjunker ner. Så ska vi faktiskt ta toppen med lite fireball, faktiskt. Och det du gör då, som är själva twisten här med lite så här garnish och sånt, försöker du hälla ner det i limeklyftan. Bara. Precis där. Och det här är vad jag kallar en Jägerball. En Jägerball? Ja, en blandning av de bästa världarna. Ska jag trycka ner limen eller? Alltså det får du göra som du vill. Det man kan göra, det är ju liksom att du dricker den och så följer fireballen med lite grann. Så du får testa från lite olika. Prova vad du tycker. Jag tar en sip här. Ja. Ja, jag tycker att du kan ner så att fireballen blandas. Ja, men den är god, det är den. Men jag måste säga att den är lite tråkig för att det känns lite som en Jäger Red Bull. Ja, men jag gillar garnityren, jag gillar kreativiteten. Att du öppnar upp limen, häller in lite fireball. Det blir lite kreativt, det blir kul. Den såg jävligt fin ut, det gjorde den. Men jag tänker just att du får lite det här. Ja, men den är bra. Det blir en annorlunda när du har lite kanel och lite äpple också. Nej, men så den är bra. Den är verkligen bra. Så det är mitt bidrag, en Jägerball. En Jägerball, tackar. Tack själv, tack själv. Tjena Spinus, tack så jättemycket för glaset där. Nu är så att jag har inte en blekaste aning om vad jag ska göra nu. Jag ska skaka den, tror jag faktiskt. Ska jag skaka den? Ja. Kan vi ta lite vatten? Ja, absolut. Du kan köra så här. Tack så jättemycket. Grejen är, nu är det så här. Jag har hört och sett lite vad de andra grabbarna gjorde. Så jag tänker att jag vill ha sommarens drink. Nu när vi ska resa lite sommar, ska lite överallt. Så tänker jag att jag kör på känsla rakt av och bara klämmer en... Fan, vet du vad? Jag kör på vaniljvodka alltså. Kör det. Sen, vi har inte använt oss av citronen nu. Eller vet du vad, jag skiter i det. Vi tar limen istället, vi har typ en hel lime. Vet du vad, jävlar vad bra. Nu kör vi så, har vi det här. Och sen har vi lite fireball, lime. Nu ska vi ta någonting mer här, känner jag. Kan jag ta vad som helst? Nu kör vi, nu åker vi, Kasper. Nu far vi åt helvete. Ja, men du vet att du och den där är inte bra vänner. Jag snackar med han och vi är bästa kompisar nu. Så vart fan är kniven? Men vi kör lite där. Vodka här. Ja. Och sen, ja, jävlar vad bra. Nu, alltså jag har inte en blekaste aning om vad jag håller på med nu. Men lite kanelkänsla där. Vet du vad? Jag har aldrig provat det. Men fireball och lime. Liksom så här. Varför inte? Jävlar, luktar julafton här i. Ja, sen så kör vi ner hela den här. Nu ska vi försöka. Vet du vad? Jag tycker det har gått bra liksom när jag slängt ner limen där. För det smakar mer då. Nej, kör. Vad vill du att den ska smaka? Den ska smaka som att du ligger på en sandstrand och har
tredje gradens brännskador. Jävla fucking glaset där. Så här lite så här kloakfärg. Det här har jag inte riktigt ett namn för, men vet du vad? Snöskoten kallar vi det här för. Skulle det vara en sommardrink? Ja, men vet du vad? Vi så här går tvärs emot vad det egentligen är till för. Så det är en sommardrink som heter snöskoten, ja, eller? Ja, exakt. Okay, så... det var så här uppfriskande, så jag tänker så här, när är du som mest liksom chillad? Det är när du brummar på snöskoten uppför backen. Jag brukar få adrenalinrush i dem. Så kör vi så här lite lime på sidorna. Så du får inte använda några sugrör här. Ja, det är inga sugrör. Oh, inga sugrör. Sådär. Men okej. Vad ska jag förvänta mig? Du ska förvänta dig jäger, du ska förvänta dig limesmak, lite vanilj. Du hade ingen jäger i? Fireball menar jag. Tjena, kör hårt. Då går vi in på den här. Alltså, det här, ja. Den var fan inte så illa. Yes! Men det smakar inte sommar, det smakar med julafton. Den var fan inte så illa. Man ska ju inga sugrör då. Ja, men det var faktiskt surt då. Nej, ja, det var faktiskt bra. Ja, men snöskoten på playan under vintern. Och det smakar lite pepparkaka faktiskt. Ja, verkligen. Ja, så får jag tacka för det. Tack så jättemycket. Ja, men sådär grabbar, då var vi klara. Om jag får känna känns, eller om jag får se själv, hur känns det? Ja, jag känner mig typ helt ärligt. Jag tror det gick bättre än vad jag förväntade mig. Overall. Ja, det är samma här, verkligen. Ja. Nej, alltså jag tyckte det var sjukt kul att få testa på, men jag tror man underskattar lite hur svårt det faktiskt är. Men det var sjukt kul att testa på faktiskt. Vi får se hur det gick, jag har inte så höga förväntningar. Ge oss resultatet kanske. Ja. Resultatet på första drinken, Daiquiri Peach Edition. Jag tycker helt ärligt att alla var riktigt jävla dåliga. Nej! Va? Helt ärligt. Okej, men det kan jag köpa, jag var dålig där, tycker jag i alla fall. Jag var ju nöjd. Okej, poäng då, poäng. Ni missade jättemycket saker där. Alltså det var sjukt mycket och det var, någon hade för mycket sprit. Vem var det? Jag tänker inte nämna några namn. För fan. Jag kan se att ingen av er, nej. Jag tänker inte gå in på det. Okay. Besviken. Poängmässigt. Ja, ni alla kommer få en tvåa. Okay. På alla en tvåa? Va? Okej, det där var illa. Det var riktigt illa, men det är bra, vi är lika dåliga. Okay. Så beställ inte en Daiquiri Peach Edition av oss i alla fall. Nej. Sen hade vi Sexual Vanilj, direkt efter om jag inte har fel. Alltså drink nummer två nu? Ja, drink nummer två. Ja. Där gick det bättre för vissa, och det gick sämre för andra. Okej. Okay. Men jag kan säga att det där var ju mycket bättre. Jag tror ni var lite nervösa på första groggen, drinken så att säga, men ni gjorde det mycket bättre där, Forrest. Ni var riktigt bra där. Du gjorde också riktigt bra där. Lite små med spriten där. Det var lite mycket på första, lite mindre på andra. Men det tog ett tag att liksom försöka jämna ut det. Hitta balansen liksom. Ja, hitta balansen. Men jag skulle faktiskt säga att den som var godast av dem, det var faktiskt din där som var. Yes, jag kände det på mig. Jag kände på. Det var faktiskt din där som var godast. Men jag ska betygsätta dem här då. Samuel, du får faktiskt en stark sjua. Oh, okej. Okay. Du får faktiskt en stark sjua. Cornelius, du litade efter på en femma. Och Linus, du kommer där på en trea. Lite mer spritaktigt. Så mycket avdrag för att det var lite mindre sprit. Ja, men du gjorde också mycket fel där. Ja, okej. Jag vet inte vad jag gjorde rätt med. Och så var det drink nummer tre då. Och då var det en av mina favoritdrinkar. Då var det Lynch Bell Lemonade. Nej. Vi kan ju börja med det den här nu, Linus. Du sket ju att skaka skiten. Ja, jag fick för mig att du skulle använda en shaker i. Och alltså när jag kollade upp efteråt, ingenstans står det att du ska använda shaker. Så det där kanske bara är så här personlig preferens. Ja, fast sen så frågade vi en bartender här också. Och han sa alltid shaker. Men jag som bedömer. Ja, det är du som bedömer. Vi skippar det bara rakt av och går över till Cornelius. Cornelius gjorde ganska bra ifrån det där faktiskt. Lite konstiga blandningar ni gjorde dock, du och Samuel. Ni skulle, efter ni hade hällt upp drinken så började ni skicka in lite grejer. Men du och Angostura biten där, ni... Fast han var värre med sin där. Jag har fortfarande kvar smaken liksom. Ja, du luktar lite strumpa faktiskt. Nej, strumpan det var whisky sour. Oj då. Vi kommer smaka dig och strumpan. Nej, men den som gjorde den bäst där faktiskt, det var nog... Så den var fan jämn mellan alla er tre, för att ni fick... Alltså även fast du byggde den så fick du ändå smakerna fram. Om det skulle gå efter, men det är lite avdrag på... Ja, men det kan jag köpa, det kan jag acceptera. Men det var en risk, jag sa det var 50-50. Men jag sätter en Linus på en femma och så sätter jag er två på en... Ni får en sjua var. Sjua? Ja. Sweet. Oh, alltså, den är helt okej, alltså.
Så. Ah. Alltså, ja, men jag är en 10 poäng är, då ska det vara, alltså, det ska vara rätt på allt. Okej. Okay. Ja, det lär ju ingen av oss fått, men ja. Och drink nummer 4, det var ju whiskey sour då. Yes. Ja. Kan jag börja med dig, Cornelis? Och du failade ju inte bara på drink utan färgen också. Det var bland det värsta jag sett i hela mitt jävla liv. Jag fick ett sms. Ja, men jag kan ju säga så här att din jävla whiskey sour var det sjukaste jag någonsin sett. Jag hoppas jag aldrig kommer se den igen. Oj. Rakt av. Kan vi gärna ta bort den här redan från dig? Nej, men fan. Ja, jag har inga ord egentligen. Alltså jag är mållös. Alltså bara... smakar ju liksom... Vad fan är värsta jag smakar? Smakar som en sur jävla socka. Som en 12-årig på Dreamhack har haft hela tiden. Okej, men nu är det lite hårt här på korgen alltså. All right, poäng. Poäng. Ja, men jag kan se att Whiskey Sour och Neander, ni gjorde den ganska bra. Du var lite snål där med... För det är de här som är själva huvudingredienserna i Whiskey Sour kan man ju säga. Men ni gjorde den ändå bra. Akkor, du får fan med en etta på den. Alltså, va? Okej. Visst. Ja, du får fan med en etta på den här. Du ska vara glad för det. Ja, jag vågar inte. Okej, jag kommer att göra smak på den. Ni andra, ni gjorde ändå bra. Ni gjorde ändå bra ifrån er. Jag skulle nog sätta en... ja, men ni... Fan, jag vet inte vad fan ni höll på med också. Men ja, jag skulle nog sätta en... Ja, ni får fan en delad sexa ändå. Jag är nöjd över det. Sjätte plats. Så hade vi Cosmopolitan där. Den sista drinken, ja. Just det. Ja, du gjorde fan bra ifrån dig där. Jag? Ja, du gjorde ganska bra ifrån dig. Du fick fram med rätt smak. Ni andra två gjorde också bra ifrån dig. Det var väldigt bra. Eller, ja, det var väldigt bra. Din smakade i princip bra på juice. Just det, ja. Juice. Ja, den smakade bara juice. Det gott i Ica, köpt en Bravo juice, gått hem och använt den till frukost liksom. Ja. Det kanske man inte vill när man kommer till klubben liksom. Kanske inte man vill när man smaka någonting. Det kanske man inte vill när man kommer beställa en Cosmopolitan, kanske på lite finare bar och få någon jävla Bravo juice och danka jävla Bravo juice från 72. Okay. Det är mycket roast mot Karl här. betyg. Fan, ni båda gjorde bra ifrån er. Den ena bättre än den andra. Ja, Kåre, juice, det är gott. Men du får en tvåa för juice. Alltså, juice är gott. Jag skulle nog sätta Linus på en sexa och Samuel på en femma. Ja, okej. Okej. Och då går vi till specialer. Då hade vi, just det. Då hade vi Don Grieve, vi hade Jägerball. Exakt. Och vi hade snöskoten. Ja. Helt ärligt, Linus är jävligt besviken på dig. Det kändes som att man kom till min bar och beställde bara en jävla Jäger Red Bull och så var det man fick liksom. Jag tror du skulle vara lite mer kreativ. Du var ju lite mer en jävla limeklyftan du skulle stå och gräva i en jävla halvtimme eller lite fireball. Men, när du betygsatte den så var den väldigt kreativ. Det var kreativt gjort. Men, men så det du säger, om du jämför den där med en Jäger Red Bull som du gör. Ja. Då måste ju du göra en värdelös Jäger Red Bull. Jag kan ju säga så här att en Jäger Red Bull går för 166. Den där hade jag fan inte spelat en 50-lapp för. Det är hårda ord idag alltså. Får jag lite besviken på det, du hade ingen jävla garnityr. Eller du körde ju en rim runt om. Ja, exakt. Men jag hade velat se något, det heter så. Men jag hade velat se något kreativare, något lite bättre. Men Samen, det är alltid fint med en klyfta på sidan, lite sommarvibe sådär. Lite Hawaii liksom. Ja, lite Hawaii-tema sådär på beachen, så på playan. På playan. Vad tyckte du om innehållet, alltså vad smakade? Innehållet, den var jävligt god. Den var god. Korredin var också jävligt bra. Förväntansvärt, eller förvånansvärt bra. Ja. När jag höll på här och körde med dina jävla hokus pokus grejer här, då tänkte jag att nu tar jag tuben hem. Men det visade sig vara riktigt bra. Det var gott som fan, måste jag säga. Oj. Let's go. Jag och Linus har fått skratta åt den här och tyckte den såg för jävlig ut. Sverige ser ut som diskvatten. De båda var sjukt jävla bra, men jag kan inte sätta ett av plats, så ni båda blir delade detta. Nej! Linus då? Poängmässigt, ingen är ju 10 av 10, det är jävligt svårt, det är jag som lägger 10 då, så att säga. Men okay. Jag kan ju säga såhär att, ni får fan med en stark 8. Ja, men sweet. Det är jag nöjd med. Ja, ni får en stark 8. Linus, kändes lite som att du går till min bar så att säga, lite grog vibes. Du bara glider fram och bara, jag vill en Jäger Red Bull. Så får du en avdankad Jäger Red Bull med någon jävla... Så du skulle hellre dricka strumpan det där? Helt ärligt. Nej, men du får... Jag förstår inte hur den kan vara så dålig. Nej, den är inte dålig, men den är för lätt tror jag. Ja, den är för enkel. Jag hade velat se något annat. Det är som att man glider in i baren, kommer till pappa Grieve här och bara, jag vill ha en Jäger Red Bull. En avdankad jävla Jäger Red Bull med en limeklyfta där du har suttit och petat i en halvtimme och lite och en skrutta fireball liksom. Ja, den är inte värre än Kores jävla whiskey sour kan jag säga rakt om strumpan. Han fick ju en etta, generös etta. Lika när Anste minus hade gett han. Ja, men du kommer få en trea på den faktiskt. Okej, jag kan ta det. Det är bra.
Ja, Sverige. Vi har ett resultat. Jag vill bara fråga en snabb fråga. Är det någon som har kontanter på sig? Kan man ta mutor? Ja, det gör jag. Okej, så... Nej, inga kontanter, inga mutor. Inga mutor. Vi kör clean. Linus, på 25 poäng. Korre, på 25 poäng. Nej. Jo. Va? Nej. Och Samuel, på 35 poäng. Nej! Tjena. Och där har vi resultatet, mina damer. Så jag vann. Samuel vinner, och så har vi en delad andra plats. Ja, alltså vänta, jag tror jag aldrig har vunnit någon sån här challenge eller någonting. Mm. Nej, det är min första challenge jag vinner. Grattis. Tack! Grattis. Tack! Tack så mycket. Men en delad andra plats, känner ni kring det? Alltså, det är bättre än att komma sist. Ja, det är ingen kom sist. Nej. Eller så kom båda ni sist. Den är fan ganska sjuk. Okej. Delad andra är bättre. Lugna. Ja, delad andra är bättre. Den är fan ganska sjuk ändå, att ni båda fick 25 poäng. Ja, ja det är det. Men 30, ja, då är vi 35. Lika bra. Jag stack iväg. Lika bra, kom ihåg. Ja, lika bra, okej. Okay. Ja. Och jag är... Bättre än du. Okej, okay, nice. Ja. Okej, okay, vi har varit här i typ 4,5 timmar, snart 5 timmar. Så glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte har gjort det och lämna like. Och 5000 likes och det kommer en del 3. Det gör det, exakt. Ni kan skriva andra grejer också. Vi ska köra såna här saker med liknande. Drinkgrejer. Ja, det behöver inte vara drinkgrejer bara. Nej. Men vi känner att vi ville göra det idag. Tack Kasper för att du agerar domare eller vad man nu ska säga. Tack för att ni kom hit och visade kunskaperna. Ja, tack. Förstår, men... Vi körde en bar. Det är inte min bar, det är lugnt. Jag måste.